Om man ska vara liksom helt ärlig så tycker jag det är ganska skönt att det är lite lugnare och att saker ställs in och att det är lite långsammare. Så ja, det känns lite som att jag kan, att man kan arbeta lite mer i lugn och ro. Och sen jag ganska mycket som vanligt skulle jag säga. Alltså går till ateljén, kanske håller avstånd och allt det där. Sen skulle jag vilja säga att jag hoppas att allting går åt helvete och dollarn, eftersom jag älskar USA så mycket, så hoppas jag att dollarn sjunker jättemycket så jag kan köpa ett hus där och såna grejer. Vad får man inte säga sånt? Alltså jag gör ju det om man ska vara helt. Så att det är väl egentligen, det är väl jättebra att allting, hela ekonomin kollapsar. Det finns ju inget bättre man kan tänka sig. Det är ju liksom, det är det här man har alla gått och väntat på. Om jag skulle ha haft en utställning som ställdes in då, som skulle handlat om en rörelse på medeltiden som kallades för Systrar och bröder av den fria anden, som var en slags anarkistisk rörelse som stod i opposition mot i princip allt. Och på något sätt så kanske vår tid påminner lite grann om medeltiden. Att det som att vi är tillbaka till medeltiden och att det inte är så stor skillnad på de olika tiderna i historien. Tänka att, ja, men det där med att man bara försöker att vara lite försiktig och inte följa råd och sådär. Men annars, som jag sa förut där inne, så tycker jag att det är, ja, man tycker att det är ganska skönt att det är mindre folk och att det är lite mer lugn och ro. Men jag förstår ju att det är en katastrof liksom. Jag fattar väl det såklart. Men jag är ju ganska egoistisk. Som konstnär så är man ju det. Och jag är det extra mycket kanske. Så att... Och sen tänker jag också att, det är kanske också min överlevnadsinstinkt att vara egoistisk. Att det är det som är hela mitt sätt att hålla igång. Annars kanske jag inte ens hade stått här liksom. Så att det är lite som att man tampas lite med det där. Ja, men hur ska man... Man får inte vara sån. Man ska inte vara si. Man ska inte vara så. Man får inte vara ironisk. Man får inte skämta, man får inte tvätta händerna och man... Ja, men det är som att ena dagen tycker man att allting är jävligt äckligt och alldeles smutsiga. Man kan väl hoppas att den här, att det uppstår någon slags, ändå någon slags bra energi här också när allting går sönder liksom helt och hållet och så.